Ja, får man till lite ordnat spel här kanske. Olsson tar sig runt, tar sig in och stökar in det där målet. Han är ju stark i de där lägena, Hampus Olsson. Mm, vi såg ett par stycken väldigt fina individuella prestationer. Sent i perioden utan för sent in på teckning antar jag. Mm, Koskinen in i zon, tar sig runt, får ett skott och oj oj oj, prickskjuter verkligen den där reduceringen 3-2, bortre krysset ifrån i stort sett